Josefin Malmqvist här ifrån Bankhallen här i riksdagen. Här pågår just nu motionsinlämning från riksdagens ledamöter. För en gång per år så får vi ledamöter motionera, lägga fram egna förslag som sen kommer behandlas av riksdagen. Jag har tagit fasta på det jag lovade att göra innan valet, nämligen att ta arbetslinjen till riksdagen. Det handlar dels om att förbättra integrationen och det är genom en lång rad områden. Det handlar om att reformera vuxenutbildningen, att reformera samhällsorienteringen, att införa krav på tvåårskontrakt, etableringsbostad för nyanlända och att tidsbegränsa rätten till skattefinansierad tolk för att nämna några exempel. Jag har också motionerat om att det på din deklaration ska framgå de totala skatterna som du har betalat och vad skattepengarna har använts till. Om att vi bör lägga ner Arbetsförmedlingen och vad vi borde göra istället. Och att ge kommunerna fler redskap för att motverka bidragsfusk. Slutligen så har jag också motionerat om ett antal olika förslag för att reformera socialtjänstlagen. För att anpassa den till dagens klimat och att modernisera familjerätten. För att möta dagens och framtidens familjekonstellationer. Läs jättegärna motionerna, jag lägger dem allt eftersom här nere i kommentarsfältet. Ta jättegärna emot tankar, kommentarer och synpunkter från er. Nu önskar jag er en riktigt trevlig helg. Hejdå!